Ja, hej. Jag har en fråga till studion. I en tipsmatch från mitten på 80-talet så blev det 7-4. Och jag undrar vilken lag som spelar. Hej. Billy, det var 88, den 6 februari. Vilka lag? Så är man med. Det var Luton som spelade på deras konstgräsplan hemma mot Oxford. Så mycket minns jag. Men vem gjorde mål kan jag inte. Vi testade på en till. Det var en medarbetare på redaktionen som var säker på att West Bromwich var inblandade i den matchen. Men det han tänkte på, det var nog West Bromwich seger med 5-3 i slutet av december 1978. Men vilka spelar de mot? Ja, den var mot Manchester United. För det är en av de matcher som de visar gång på gång på gång på engelsk television. Det var den, en av de bästa matcherna genom tiden, påstås det. Jag minns till och med att West Bromwich Albion hade två forwards som hette Cyril Regis och Lloyd Cunningham som gjorde, jag vet inte, två mål var kanske något sånt. Var det hemma eller borta för West Bromwich? Old Trafford, för det var en sensation då. Och vad var det då någonstans? Vadå? West Bromwich hem, borta. Yeah. Ja. En till. Vi har Norwich mot Sutton United den 28 januari 1988. Nio. Slutresultat. Det minns jag satt hemma i mitt hus igen. Det stod på så den matchen och det var 7 eller 8-0. Det var FA Cup tredje omgången. Och en god vän till mig spelade i det match för Sutton på McKinnon. Oj, tuff match för honom. Ja, och det var det med ett amatörlag för Sutton, så de var inte så där besviken. Det var 8-0. Alltså, ser man. Ja, det var det. Ja, pratar vi med Liverpool kanske? Det kan vi väl göra eftersom vi ska väl närma oss dagens match nummer 1 på stryktipset Liverpool Middlesbrough. Liverpool har många anhängare här hemma i stugorna runt omkring i landet. Det vet vi ju efter alla framgångar på 80-talet. Ett stjärnspäckat lag. Steve McManaman. Stan Collymore som varit borta men som där var på väg tillbaka nu igen. Gamle John Barnes. Mark Wright. Neil Ruddock. Skulle du väcka upp hela laget eller? Ja, det skulle man ju nästan kunna göra, men jag har ju... Kan du eller något? Nej, det kan jag. Ja, nu vet vi inte hur de spelar idag. Nej, riktigt, men det skulle man nog kunna om man jobbade lite. En av gubbarna som jag inte har nämnt ännu, det är din stora favorit. Förra årets skyttekung i laget, blott 21-årige Robbie Fowler. 28 mål gjorde han i fjol. Närmast var då Stan Collymore just på 14. Intressant spelare den här Fowler, som trots sin ringa ålder ändå gått den långa vägen. Numera vallfärdar italienska, franska och brasilianska världsstjärnor till Premier League. Men det finns också plats för tvättäkta engelska fotbollshjältar. Den nya favoriten på Anfield Road är Robbie Fowler. Bara 21 år men redan landslagsman och en fruktad skyttekung. Liverpools toppforward går nu i fotspåren på klubbens legendariska stjärnor Kevin Keegan, Kenny Dalglish och Ian Rush. Idag är Fowler rik och berömd. Men när han kom till Liverpool för 5 år sedan var titeln ungdomsproffs och lokalvårdare. Usually come every morning 9 o'clock. You just have to clean boots, no brush corridors, no clean baths, nothing. And you see the size of the baths, you know that'll take some doing anyway. So. Men allt är inte frid och fröjd. Robbie har varit utsatt för utpressning. Några skumma typer hotade avslöja att Fowlers syster har drogproblem. Till slut fick Robbie nog och lät polisen ta hand om den olustiga härvan. Den unge skyttekungen är uppvuxen i ett av Liverpools mindre glamorösa områden. Men sedan han blev mångmiljonär har han låtit bygga ett nytt hus i ett glassigare distrikt. Där bor han inte ensam. Robbie Fowler är en riktig family man som inte lämnar mamma och pappa i första taget. Well, I'm very proud of him. I think any father where the salt would support his child along the way, like, and if he knows I'm there watching him, like, he tries to do his best, although no one goes into a football field not trying, but if he knows I'm there, like, he feels okay. My dad's been brilliant. My dad's been, I think he's been to every game I've had since I was 11. He's my biggest fan and he's my biggest critic as well. Never stops giving me stick, but I take it as well, so. För 2 år sedan satte Robbie ett fantastiskt rekord. Mot Arsenals fruktade försvar gjorde Fowler 3 mål på 4 minuter. Det snabbaste hattricket hittills i Premier League. Den säsongen gjorde Fowler 25 mål i Premier League. Förra säsongen nådde han 28 fullträffar.
Liverpools fans har fått en ny Ian Rush och den gamle mästaren intygar att Robbie har en mycket speciell talang. He says I've helped him, but at the end of the day I think, you know, you've got to do it yourself, and that's Robbie, you know, he wants to score goals. And when he scored 5, you can see in his eyes, you know, he wants to score 6. And that's a true goal scorer for me, you know, someone no matter how many goals you score, you want to score more. En underbar spelare. Vad kul att se de där gamla bilderna också. Mm. Du, Billy, är det så här man börjar? Jag menar, han har gått, han är bara 21 år som vi berättade och har ändå hunnit med så pass mycket även innan han blev etablerad som spelare. Ja, det är den långa vägen som man går som lärling, 16-åring. Håller man på oftast i 2 år, men är man så duktig som han var, jag förmodligen höll på i ett par månader eller något sånt. Mm. Vilken är hans främsta styrka, eller vilket är hans starkaste vapen? Mm, det är väl det som Ian Rush var inne på, att hans mental inställning. Har han gjort 5 mål eller han gjort 6 mål, han nöjer sig inte med... Men han har inte lyckats lika bra i år? Nej, han efter dålig säsong hittills bara 5 mål i ligan och det är, ja, för hans nivå det är alldeles för dåligt. Men det finns ju så många andra som är beredda att träda in i det laget. Mm, ja, precis. Nej, men han kommer upp i 20 när säsongen är slut, kan man nästan lova. Om vi nu ska titta lite på Middlesbrough som ju är något av en gåta i år. På pappret ett bättre lag än i fjol, men problem uppenbarligen. Laget slutade på 12:e plats förra säsongen efter en kanonstart. Idag efter 17 matcher så finns laget på 16:e plats. Vad sysslar de med i Middlesbrough? Klubben bildades redan 1876 men har inga meriter att skryta med. Borough har snarare gjort sig känt som ett målfattigt tråkgäng. Men förra säsongen skulle det bli guld och gröna skogar. Middlesbrough var nykomling i Premier League. Nya hemmaarenan Riverside stod klar och glada sponsorer hade pumpat in massor av pengar för spelarköp. Managern Brian Robson satsar på landslagsmannen Nicky Barnby. Och dessutom på det brasilianska bollgeniet Juninho. Lite längre fram på säsongen anslöt sig också brassen Branco. Middlesbrough slutar 12:a och satsar ännu hårdare inför den här säsongen. En tredje brasse, Emerson, plockades in. Och som kronan på verket, hattrick av Ravanelli. Och så tog laget 3 raka segrar och hade toppkänning. Men sen var det roliga slut. Branco stack hem till Brasilien. Barnby hamnade på bänken och såldes. Emersons fru beordrade hemresa. Juninho skadade vristen och är borta till jul. Ravanelli spelar men har tråkigt. På en halv säsong har Kahn gjort fler missar än under hela den tidigare karriären. Idag agerar Middlesbrough helt utan självförtroende. Faktum är att det tänkta topplaget ligger på 16:e plats. Just nu med 11 matcher i följd utan seger. Bland skräckexemplen i skamlistan märks 0-4 mot Southampton. Och frågan måste ställas igen och igen och igen. Vad sysslar de med i Middlesbrough? Ja, du vill nu. Vad är det egentligen de pysslar med? Och Ravanelli som ju fick en sån lysande start. Mm, ja, man får försvara Ravanelli lite grann. Men han har faktiskt gjort 9 mål i ligan på 17 omgångar och det är godkänt. Målvärna match. Va? Men det största dilemma som jag ser är att de här namn som vi nämner nu, Juninho, Ravanelli, Emerson, Beck, Barnby och sånt. Jätteduktiga spelare, men väldigt, väldigt... De har offensiv mittfältspelare eller forwards allihopa. Försvaret har alltid varit lite bekymmer för Middlesbrough och han gick ut och värvet de här killarna. Och det är lätt att tro att de kan lyfta hela laget, men det har inte varit fallet. De övriga 5-6 spelare i laget, de håller inte måttet. Men det verkar inte som spelarna trivs heller. Ravanelli längtar ju därifrån till exempel. Emerson har ju haft klippkort tillbaka till Brasilien. Ja, ja. Men det lockar, har Ravanelli skrivit på, har Emerson skrivit, eller Juninho varit på plats tidigare, så då lockar de över Emerson och sånt. Och sen kommer de på träning och under matchen, de kanske upptäcker att nivån är inte kanske lika hög som de hade trodde och då hittar de... De har ju släppt in betydligt fler mål i år också. Ja,
Precis. Eller hur? Precis. 28 mål mot 17 i fjol. Mm. De har gjort fler, de har gjort 20 mot 19 mm. jämfört med i fjol. Men det är alltså bakåt ja, inte riktigt. Det är och så stämningen i laget. Mm. Vi inalkas första halvlek, det är spännande. Och då ska vi naturligtvis säga välkommen till Christer Hallingström från Hallstavik, 10 mil norr om Stockholm. Välkommen. Tack. Veckans lyckligt utlottade vinnare i Måltipstjänsten. Christer, du har väl reglerna ganska klart för dig förmodligen? Ja, det ska jag. Beroende på mål och matchminut så får du mer och mer och mer pengar. Mm, okej, okay. Och vi kan ju bara som ett litet tips till dig, om du inte kommer ihåg det själv, berätta igen att det blev alltså 6 mål när de här båda lagen möttes i premiäromgången. Vill du titta? Ja. Okej, okay, så vi kan väl hålla tummarna nu då, Krille, att det ska bli några mål idag också. Hoppas det. Och därmed är det dags att påminna också om tipsmatch nummer 2, Wimbledon, årets överraskning så här långt mot Blackburn, som ju är på väg uppåt, så den har vi naturligtvis också koll på. Ni får se det bästa ifrån den matchen i det här programmet, där vi alltså som huvudmatch bjuder Liverpool mot Middlesbrough. Strax dags för Anfield Road och Ola Wenström tillsammans med Billy Olsson.